Då ska vi lösa ekvationerna. Jag tänker lösa 10 upphöjt till x är lika med 5. Här får jag logaritmera båda sidorna. Log 10 multiplicerat med x är lika med Log 5. Och då är det så här att Log 10 är 1. Så här på vänstersidan har jag då egentligen bara x är lika med tionde logaritmen av 5. Så här skriver jag x är lika med lg 5.